Sånn. Litt av gjedda. Ja. Det er ikke jättebra fiske i dag, men i går var bättre. I går var riktigt jävla bra. Och den är fel krok. Ja. Han har missat den. Ja. Ja, det var ju faktiskt en hög hyfsad i idag. Ska vi bara ha ett foto på dem? Vi tar ett sånt här snabbfoto bara. Då får du simma igen. Hej då! Den kändes faktiskt större än vad den var. Det är lite konstigt. Ja, det är gott om gädda här. Det är detta hit här. Faktiskt rätt gott om att